Här har vi en ny dag i äventyrsspelet Flux. Våra äventyrare har samlat ihop sig här och går i samlad tropp mot den onda trollkarlens torn. De går tillsammans för det är ganska farligt att ta sig igenom bergen och träsket här borta, så de samlat ihop sig här. Dagen börjar som alltid med att man slår sina tre tärningar för förflyttning. Så Aido slår sina. Hon får gå, här händer någonting bra, en stege. När helst man slår stege med sina egna tärningar så kallas det för flow, om man befinner sig nära det här flödet i världen. Det gör att man får en fluxkristall, tack för det, säger Airo. Hon får bara gå ett steg, men hon är glad ändå för hon fick en fluxkristall. Birk slår sina, ett steg bara, och Mina slår sina, också bara ett steg, ajajaj. Får de gå ett steg här. Plupp. Alla har slagit och flyttat. Då har soluppgången varit. Och då drar vi ett kort. Det blev bara kullarna här. Men det, så kan det vara. Kullarna! Oh-oh. Den onda trollkaren ser dig. En händelse. Den onda trollkaren ser dig i sin kristallkula. Du slås till marken och allt blir svart. Svart ska det vara. Svart när du drabbas av hennes kraft. Kryssa en skada på karaktärsbladet. Blanda äventyrskorten vid solnedgången. Det här är det värsta som kan hända i spelet ungefär. Varje karaktärsblad har här den onda trollkarlens kraft. Man kryssar när onda trollkarlen ser den. Så här har vi då Airos skador. Hon har fått en skada redan. Det ger ingen effekt, men ser det är värre och värre grejer som händer. Vi har Birks skador. Får han en skada till måste han backa ett med en färdighet. Inte så kul. Och så har vi novismagiken Mina. Det ser ut så här för henne. Eftersom hon är novis så har hon snällare skador. Hon förlorar fluxkristaller men ingenting annat. Och de här är listiga, de här spelarna eller äventyrerna. När det är en händelse med fiender och utmaningar, de ska alla möta tills någon har vunnit. Men andra kort är det bara en som möter. Och de här står på samma plats. Så Mina är inte dummare att hon ger den här fluxkristallen till sig. Airo som har färst fluxkristaller. Sen tar hon på sig att jag drabbas av onda trollkarlens kraft. Slås till marken, allt blir svart. Och sen hon vaknar igen så har hon förlorat 4 fluxkristaller. Men det gör ingenting för hon hade inga kvar. Men nu ligger hon riktigt illa till. Har hon en till så får hon börja om med en ny karaktär här. Då är hon onda trollkarlens våld. Jobbigt. Men så kan det vara ibland. Onda trollkarlen ser dig. Det finns en sån i varje hög med äventyrskort. 2 stycken i träsket för den delen. Och när man har dragit ner vid solnedgången som kommer när alla kort och handlingar har utförts så ska man blanda om hela högen så den kan dyka upp igen nästa runda om man har riktig otur. Så kan det gå. Onda trollkarlen. Vi ses i nästa video. Hej!